Då ska vi se. Då ska jag förenkla det här så långt som möjligt. Jag tar och tittar på täljaren och nämnaren. och I täljaren så kan jag faktorisera ut en 2. Så jag gör det. Då får jag en 3 plus ett x där. Och här så ser jag att det nio det är samma som 3 i kvadrat. Så här kan jag använda konjugatregeln. Då får jag x plus... Eller förlåt, det blir andra hållet. 3 plus x. 3 minus x ska det ju naturligtvis vara. Och då ser ni att jag har den här parentesen i täljaren. Parentesen i nämnaren. De går att förenkla bort. Så kvar får jag en 2 i täljaren och i nämnaren 3 minus x.